Nej men hallå, god morgon, eller god eftermiddag blir det. Idag är det dags för att vlogga, för idag släpps restriktionerna. Alltså förstår ni, att efter alla de här åren, två, har dagen kommit när inga restriktioner är tillgängliga. Eller vad fan som man, det finns inga restriktioner. Ni ska med mig idag. Jag är på min lunch, jag tog lunch för typ 20 minuter sedan. Och jag har en timmes lunch och klockan är 14.20. Och grejen är att de på mitt jobb, för att det ska bli nytt där, för nu jobbar jag på Excel Zoo. Det här är by the way min sista vecka, vilket är så jävla tråkigt. Och det är onsdag idag, lilla hörda. De ska ha ett möte för att det är ett annat företag som tar över. Zoo.se tar över och Excel Zoo är nu. Så då ska man möta med de som ska ta över, jag vet inte. Så att jag vill inte vara där och bara sitta och störa och bara, hallå, vad pratar ni om? Så jag har också köpt Max nu, som jag ska damma. Så innan ni får fortsätta kolla på den här lilla festvloggen eller vad det nu är, så är det här en video i samarbete med Madlady. Så jag kommer nu att visa upp lite plagg som kommer finnas länkat i min beskrivning. Och det är så att Madlady har en stor lagerrensning, och med min kod MERABELL20 får ni 20% på allt annat på hemsidan. Och den här koden håller till den 10 oktober, så ni har några dagar på er. Så vi startar upp med den här sweatshirten och de här shortsen. Jag älskar de här shortsen, de är svinsnygga. De är ett par mjukisshorts liksom. Sitter svinbra, jättefin, clean, vit färg. Och till det så matchar jag med den här. Och det här är då en sweatshirt. Och alla deras sweatshirts har fluff inuti sig, vilket är asbekvämt. Med lite gröna detaljer på. Och ja, jag tycker om det här sättet jättemycket. Det här skulle jag lätt kunna ha liksom en myskväll och bara chilla i. Och så där så har jag en helt annan outfit, och det här är lite mer chill outfit. Och de här byxorna är jag kär i. Jag har de här i marinblå och svart också, och de är så bra. De har så fin passform, alltså jag älskar dem. Jag står på tå här, det kanske är därför jag vinglar runt. Två fickor som är på vanliga kostymbyxor, jag vet inte om man ser färgen. De är vida hela vägen ner, alltså perfekt längd. Och jag har de här i storlek XS och jag älskar dem. Grejen med de här brallorna är att på en sekund så kan man göra det här till en fest outfit om man bara tar på en lite kortare fröja. Så har man ett par skitsnygga kostymbyxor till, alltså snälla. Sedan har vi en liten mys hoodie, ni vet ju hur många hoodies jag har från Madlady. Och det här är även till, med lite gröna detaljer, lite text här och var och ett tryck på ryggen. Det här är perfekt när det blir höst nu då. Och de har också filt, eller fleece heter det nog. Inuti en ficka här, tjohejsan, jättekul. Och den är, alltså de är oversized, skitbekväma, jag älskar de här. Det här är värsta mysansikten om man inte pallar fixa sig till skolan, vilket jag typ aldrig gör. Eller om man bara vill ha den här med ett par jeans med hål i, baggy jeans. Asnyggt. Man kan gärna vika upp den om man inte vill att den ska vara så här lång som jag hade den nu då, och då är den liksom precis över rumpan. Jag har även klickat hem en lila sweatshirt. Det här kanske inte är den bästa perfect matchen med färgerna, men ni fattar grejen. Så här ser den ut där bak. Och så har ni ett tryck här fram och även på armarna, och det här tycker jag också är skitballt. För att de här är också oversized, och har man ett par jeans till det här så klär man upp det här som fan. Jag tycker att det är skitsnyggt, och den här kan man också vika upp om man vill. Men jag kommer att ha den så här. Sen har vi den här tröjan som man tyvärr ser igenom mina bröstvårtor på, så att jag kommer att behöva en BH under de här, eller den här tröjan, och jag har inga BH kvar. Så det är därför jag håller för så här. Men nu fattar grejen. De har en liten detalj här på sidan som ni ser och sitter skitsnyggt. En vanlig tisha. Den här kan man också klä upp hur som helst. Man kan knyta om de här banden också, men det kan inte jag göra nu eftersom att jag håller för mina nipples. Och man kan ju spänna den också om man vill spänna upp dem eller så här göra dem lösare och så vidare. Man bestämmer helt själv. Och det sista outfiten jag tänkte visa är min egna design eller min egna kollektion. Och det här är då min jeansjacka och mina jeans, som man kan köpa separat eller tillsammans. Det väljer man helt själv. Jeansen är jag helt kär i. Alltså de är perfekta, de sitter som en smäck. Och jag kan inte visa dem på nu eftersom att de ligger i tvätten. Men de är hur fina som helst, passformen är perfekt. Jag har den korta längden i storlek 34. Men jag skulle nog gå upp till den längre längden för att de liksom ska gå över skorna lite, som man typ ish trampar på dem. Och jeansjackan, alltså de här två tillsammans med den här toppen som jag har på bilden. Alltså det är... Jag tycker det är så snyggt. Men som sagt, allt finns enkelt i min beskrivning. Och gillar ni någon av kläderna så finns det ju då det här nere i beskrivningen. Och även min rabattkod MERABELL20 som ger er 20% på allt övrigt som inte är i lagerrensningen. Eftersom att Melody har en lagerrensning på G. Nu fortsätter vi vloggen, så kör vi. Tog originalmål och en cheddar dip. Viktigt, viktigt. Så jag tog då ett originalmål som jag sa, så vi inleder den här vloggen med en mukbang tänkte jag. För att jag började den så jävla sent, men jag hade jättestressigt i morse som alla andra dagar. Så dagens planer är att jag, Emilia och Nelly, vi ska till Josefina. Och hellre och gav då. Fun fact, när vi åkte och köpte fyllemat förut var den här cheddar dippen så fucking varm att jag fick brännskador på min tunga. Alltså dagen efter, ni vet när man har bränt sig på typ varm och boj när det är så skitvarmt. Så var det för mig. Så hamnade jag dagen efter och det blev så jävla ont. Alltså för fan, jag kunde knappt äta. Men det var gott i alla fall. Och Nelly slutade jobbet 20.00. Och Emilia kommer till mig på hon har studiedag idag. Runt 16.20 är hon i Danderyd, ska jag plocka upp henne.
första dagen man inte kommer bli utskickad när man går och hälsar på folk eller liksom går runt. Nu jävlar, nu börjar livet. Men jag har redan sett mitt omdöme och allting, men jag ska vlogga på fredag också. För imorgon ska inte jag göra någonting, jag kommer antagligen ligga bak i som ett as och sen har jag match klockan 19. Så då kommer jag typ inte ens kunna vlogga, så vadå, ska man bara hej då, ligga i min säng och nu ska jag match. Men välkommen i alla fall till den här vloggen. Alltså gott, vad är det för fel? Varför äter det bilen? Det är för att de bygger om hela Max här. Ser ni? Så de är en liten uterestaurang typ där de gör maten och det. Jag ska ringa ett samtal nu till Emilia för att hon vill ha hjälp med vilken outfit hon ska ha på sig idag. Så fortsätter vi sen när jag slutar klockan 4. Praktiken är checkad och vad fan är min telefon där? Klockan är snart 4:30 och Emilia kommer hit 4:30. Alltså vid Danderyd för jag är här nu. Jävligt mycket trafik, det brukar inte ta 25 minuter hit. Så jag ska kolla hur det är på vägen hem och vi typ får ta småvägarna hem för att det är så jävligt tajt ut på bilvägarna. Så det kanske är jävligt mycket kö. Står att det tar 29 minuter hem. Ja, det är stopp typ överallt. Här ser ni ju att där är rött och orange så är det lite trafik. Eller ja, rött är ju helt stilla typ. Ska vi se, tar vi av motorvägen? Ja, då tar det 44 minuter hem, men det är... vet jag inte stämmer. Dock är det ändå trafik där också. Men ja, vi får ta motorvägen så får vi bara stå i kö i 100 år. Och Emilia färgat sitt hår, det är så jävla snyggt. Alltså, jag dör. Det verkar som Emilias buss också hamnat lite i trafiken. För klockan är 37. Och hon var i Näsby Park för 5 minuter sedan. Så att hon lär ju vara här när som helst. Men ja, fan, jag vet inte hur vi ska komma hem. Alltså, kommer det en sko liksom? Jag vill se hennes hår. Det är så snyggt, alltså ni måste se. Alltså jag... åh, jag smäller av, jag är så avis. Alltså jag är så taggad på ikväll att jag tror ingen någonsin kommer förstå hur taggad jag är. Åh, så det kommer smälla. Emilia skrev till mig, hon bara... ska jag smälla taket och Josefina så ikväll. Åh, jag kan inte fatta i helgen. Det kommer vara så sjukt. Alltså det har varit mycket folk ute när man har varit nu. Men nu kommer det vara mycket folk. Oh my god, jag tror det är hennes buss. Nej men gud, vänta. Ja, det är hennes buss! Hon bor ju i Norrtälje så att de åker med såna här dubbelbussar eller vad man säger. Dubbeldäck. Du. Oh my god, Emilia! Alltså ni måste se det här. Kolla vad fin! Oh my god, får jag se? Alltså det är jättefint. Men jag har inte hunnit klippa mig. Alltså det är typ svart. Men nej. Jo, kolla. Kolla på mig. Det är så snygg! Oh my god, jag får så mycket bra. Komplimanger de här två dagarna. Jag sitter så här bara. Alltså det är så snyggt att jag dör. Kolla innan. Ja. Mamma, vad snyggt. Gick jag runt såhär. Alltså, åh oh, gud. Jag satt hos frisören igår. Jag satt hos frisören igår i 5,5 timme. Det är annorlunda. Som fan, men det är skitsnyggt. Det är klock is 18.31 och vi har inte gjort ett skit. Men jag pratar FaceTime med några som ska ut idag. Planerna är att vi ska äta. Och sen ska vi fixa oss. Och sen ska vi ta en Uber in till Djurgården för att Josefina ska försöka bli fina. Ja, ja exakt. Försöka fixa trollansiktena. Ja. Jag är liksom på min jobboutfit här fortfarande. Min gill för öppen också, vad bra. Jag shoppade igår också, kan jag ha sen när jag kom hem. Det här var då shoppingen. Det är carbonara och du tog... time noodles. Time noodles. Ja, så vi får se. Jag köpte en gång förut av de här och då smakar bajs. Och du, har du smakat av några innan eller? Nej. Får vi se. Den här var 10 av 10. Jag älskar den. Vad tyckte du om din? Var inte stark. Var den inte stark? Den var jättestark. Men var den god då? Nej. It's time for Emilia att locka sitt hår. Och hon är ju så duktig att hon kan locka med plattång. Det kan inte jag. Men jag ska visa min lilla haul då. Hon kan inte locka med locktång. Nej, hon kan inte locka med locktång men med plattan går. Man bara ja. Jag var då shoppa igår med Elin och jag köpte en parfym från Hugo Boss. Jag ska duscha efter det här by the way så jag visar mig shoppa. Sen det här är min all time favorite. Den heter Descent. Och det här är någon jävla navy. Jag vet inte. Och en ny foundation. Det här har också blivit en ny favo. Tips, tips. Och mitt favoritläppglans som jag alltid köper. Tips, tips. Så det var det. Och sen har jag shampoo balsam som är lika stort som hela mig typ. Som står i badrummet som jag ska duscha med nu. Och sen smäller det. Som en helvete. Ja. Nelly slutar av jobbet om en halvtimme. Så åker hon med och sen är Uber när vi tar dem. Uber. Jag brände mig på plattången. Nej. Där. Oh my god. Jag vet. Aj som fan. Men det gjorde lite ont. Aptit. Bella sitter och lockar håret. Du försöker göra sig fin. Min mascara är gammal så det är lite klumpig. Vad fint. Klockan är 20.51 och... oj gud, vi ska åka om en halvtimme. Ja, vi ska åka om en halvtimme. Hur mycket har du kvar? Jag ska ögonbryn, mascara, bronsen. Och sen så ska vi åka dit. Vi ska ta en Uber härifrån eller en Bolt.
någonting. Och ska vi hämta upp Nelly på vägen. Jag har aldrig träffat henne, men det blir skitkul. Så jag säger bara, blir vi utslängda idag? Alltså, då är vi sämst. Och, nej, men man kan inte bli utslängd idag. När vi var på Public i Täby. Mm. Oj. När vi var på Public i Täby blev vi hela vårt bord utslängda för att det var några som stod upp och dansade. Uh-huh. Så jag började bråka med vakterna. Ja, det där var så jävla stört. Jag var så arg. Jag bara, nu åker vi hem! Själv ska man ju klacka ikväll, alltså man kommer ju dö. Ja, jo tack. Och det är det också. Om man, alltså... Man ser ju fullare ut för att man har klackar. Exakt, och grejen är att jag brukar bli ganska påverkad. Så att kvällens... Brukar bli ganska påverkad. Ja, så kvällens mål är att inte sne för mig. Vad är ditt då? Komma hem. Nej, komma till skolan imorgon. I mitt mål. Man blir 300 meter lång i det här också för att Bella är ju maxkort. Jag själv är typ 1,69 och sen så klackarna. Ja, men jag blir fan lång nu. Fattar ni det här liksom? Den här klacken är ju... Jag hade ju kunnat döda någon. Eftersom att jag har en blåkomma så mina naglar var svarta allihopa. Svarta? Mm. Vad snyggt. Alltså båda har ju jättesvara klackar. Det var ju bra tänkt. Och Bella ska inte bli utskickad. Det kväll kommer bli det med huvudet för mig. Nej, alltså nej. Jag ska inte ha det här. Jag har den här för jag sminkar mig nu. Ja, så kommer Nelly om hon är typ hit liksom. Men kul, jag kommer se ut som en jävla mamma bredvid. Oj, jag ser ut som en monster. Äh, fy. De har hämtat upp Nelly. Föret lite. Ja, och nu är vi på väg mot Josefinas. Är ni taggade? Ja, jag är så taggad så jag kommer börja gråta snart. Ja, det smäller nu. Klockan är 21:47, så att vi är väl fram om typ en kvart kanske. Ja. Världens skönaste taxichaufför har vi. Ja, kungen. Du är bäst. Du är bäst. Vi får se hur det här slutar. Det kommer bli avslut. Helvete kommer det gå. Ja. Jag kör prov i skolan imorgon, Nelly. Ja, jag tror att Nelly kommer bli fullast snabbast. Mm, och Emilia kommer bli fullast ikväll. Och jag är mamma. Nej. Jag syns att Bella är den som är utkastad. Bella kommer bli utkastad. Jag kommer vara mamman. Jag kommer först. Nej. Jo. Nej. Jag syns att du har spännande förra helgen. Nej. Hon kom inte ens in hemma. Hon somnade utanför. Mm. Nu kör vi. Hej och hå. Nu är vi här. Klockan är 22:44. Det är jättebra. Drag. Vi har fått lite drinkar och nu smäller. Blondiner eller brunetter? Blondiner. Dagtjejer eller östra realtjejer? Dag, jag vet fan. Och första dit, hur ska den se ut? Något mysigt, jag vet fan. Typ kolla på film. Ja, det räcker. Ta alltså. Första dit. Singel eller förhållande? Singel. What the fuck? Annars har man inte kunnat ordet att kröka så här. Man kan kröka ändå. Hur många har ni body count? Varför gör jag typ jättefullt? Du måste vara nykter nu för vakterna, för annars kommer skicka ut dig. Vakterna kommer aldrig skicka ut mig.